Här kommer Stefan Johansson, ska inviga hål nummer 7 då, nya gamla 8 då. Ska se hur snyggt han får då. Nära flaggan då. Kolla fint att slå. Kort. Nej, bunker. Nej, han är bunker. Han rullar upp ensam. Han ska ligga kort på den här. Då dörrar vi det sen. Hur ska det gå? Nu filmar vi va? Ja. Nu ska dörra. Han har stampat till här. Undrar om han får tillbaka skruv på den här. Back to behind är ju... Kan du zooma? Vet man jag zoomar? Nej. Så zoomar du samtidigt. Så här då. Får du ta? Ja. Men då, zooma. Lär ju hända, eller? Ja. Det är bra. Zooma in där då. Behind spinnen. Jag zoomar in allt som går. Zooma in behind spinnen! Ta mig till den då. Ni landar den i sluttningen? Nej. Ah, okej. Okay. Vad är det då? Backspinnen då.